Hej allihopa och hjärtligt välkomna till tjockisvloggen, den första tjockisvloggen på sjukt länge. Och vi ska börja lugnt idag och vi kommer börja med lite simning. Det kommer bli awesome, det kommer bli skönt och ni kommer naturligtvis få följa med. Sen nästa vecka så tror jag att vi kör lite gym. Gym. Mm, vi ska gymma. Ja, nu har vi varit och simmat och ja, vi ska handla lite mat nu. Alltså jag kan säga så här, det är skönt att vara tillbaka med tjockisvloggen, det är otroligt skönt. Men det känns som att jag har en otrolig kurva uppåt att kämpa på. Men vi ska klara det tillsammans, helt enkelt. Och jag kanske är så här själv i min träning och så. I och för sig är jag inte helt själv, för jag har ju, vad heter det, Glow med mig. Så att jag kommer ju inte vara helt själv, vilket känns skönt faktiskt. Vad händer nu då? Vad händer innan nästa vlogg? Ja, jag tänkte att vi skulle ha lite, göra ett kontrakt tillsammans. Och till nästa vlogg så ska jag ha fixat min cykel. Okej, okay. Så att på måndag så ska jag börja cykla till jobbet. Vad tror ni om det? Det känns väl bra. Ska vi säga det? Om jag inte har fixat min cykel. Ja, vi säger så här. Om jag inte har fixat min cykel till vloggen nästa gång. Då får ni komma på en sak som jag ska göra eller käka. Inte godis då, men något hemskt. Okej? Okay? Inte springa naken någonstans, för det är ju lite dumt kanske. För då åker man ju fast för polisen. Men ja, ni fattar. Men kontraktet till nästa vecka är att jag ska fixa min cykel och jag ska börja cykla på måndag till jobbet. Det känns bra. Det känns bra. Nu kör vi! Nu kör vi!